Jag vill tacka livet som gett mig så mycket. Det gav mig två ögon och när jag dem öppnar kan jag klart urskilja det svarta från det vita. Och högt där uppe himlens mantel strör med stjärnor bland mängder människor den är som jag älskar. Jag vill tacka livet som gett mig som det har gett mig hörsel som i all sin vidhet fångar natten och dagen, susar och små fåglar, turbiner, hammare, ett hundskall och ett ösregn och röstens ömhet hos dem som jag älskar. Jag vill tacka livet som gett mig så mycket. Det har gett mig ljudet och hela alfabetet så att jag fick orden för tankarna jag tänker. Moder, vän och broder, ljuset som upplyser den karga väg min älskling själv ska vandra. Jag vill tacka livet som gett mig så mycket. Det gav mig lång vandring för så trötta fötter. Jag gick genom städer, genom djupa vatten, över stränder, berg, i öknar och på slätt land, hem till ditt hus på dina gröna ängar. Jag vill tacka livet som gett mig så mycket. Det gav mig ett hjärta som i grunden darrar när jag ser på frukt av det hjärnan skapar och det goda så långt borta från det onda. När jag ser in i dina klara ögon, jag vill tacka livet som gett mig så mycket. Det har gett mig skrattet, det har gett mig smärtan, så att jag kan urskilja lyckan ifrån sorgen. De två ting som skapar alla mina sånger och mina sånger som är era sånger och alla sånger som är samma sånger och mina sånger som är era sånger. Nu våldtas mitt folk igen. Oss dränka i blod vill de. De talar om friheten med svarta handen bakom. De skingrar allt folk som boss, barn utan mor och far. De tänker på att tvinga oss, korset som Jesus bar. Än döljer om all sin skam, de döljer den bakom lag. Men mordet ska bryta fram och visa sitt rätta jag. Och många tusen män ska offra sitt liv för mord. Och
blodet ska strömma igen och gödsla vår goda jord. Resistenza non violenta contro un'incredibile sopraffazione, perché di questo si tratta, di cui non si sta discutendo. Quest'opera, se si risparmiano i soldi di quest'opera, si possono fare o centinaia e centinaia di trasporti pubblici locali che sono in crisi, oppure cominciare a pagare un'indennità di disoccupazione a chi, ai giovani che sono precari. Questa è un'opera disastrosa dal punto di vista economico e dal punto di vista ambientale. Ormai deciso 20 anni fa che durerà 30 anni come lavoro, quindi un'opera di 50 anni che impegna decine di miliardi, fatta per farla, perché si dice così. Sono passate le 5 del pomeriggio quando a Chianocchio i manifestanti vengono sollevati di peso per sgomberare il blocco. Sta signora sta male, non so se ne Alle 9 di sera, dopo aver rimosso le barricate, parte l'attacco. Allontanati con idranti e fumogeni, i manifestanti si spingono verso il centro abitato.